Varsågod. Ja, väl. Ni snusar. Ta så följ med dem. Ja, väl. Äntligen till dagen kommit som jag har väntat på helt sedan förra maj. Jag vill få bryta anledningen till att önska alla en hjärtlig god jul i Jesu Kristi namn. Ja, i påsen. I påsen idag har jag ett dabborgel så jag har köpt på Hobbex-katalogen. Ja, det var så bra. Till en speciell jenta så har jag med en speciell gutt. Och till alla dere andra jävlar och goda kompisar så har jag med denna flaska här med vatten. Jag har med koppar, jag har med gott humör, mor är hora, bränn i helvete och ha det kjekt. Tack för mig. Till en speciell jenta så har jag med denna svärdsugare. Och till alla dere andra så har jag med denna här. Så jag har tappt av min ego kukfløyta i hela år. Dred opp i og rista. Jeg heter Adolf Hitler. Tusen takk for meg. Nå er det jul. I år har jeg med meg en elektriske gitar. Så jeg har snekret av flass, snæd, blod og dirp. Ellers så har jeg med en spesiell ost. Til mor, du er jo så glad i ost. Jeg heter Ole Brom. Mor med hora. Hjertelig god jul. Ja, til en spesiell jente så har jeg med en spesiell bæsepåse her. Og til dere andre, snotta bajaser og ormeyngel, så har jeg med dette her. 50-50 blanding av himmelske safter og kukdiesel. Jeg har med godt humør, jeg har med kopp, og nå er det jul!